så. Kolla, jag har knappt nu, tror jag. Jag tror som seriöst att den inte gör. Jag tror den gör ingenting för oss i det här stan. För väl helt ärligt så gör den ingenting, jag lovar. Följ med, följ med nu. Igen! Seriöst, Trus. Du må slutta att låta folk leka med denna här. Härligt allt, ass. Varför är det här inne på ett bötterkott? Hm? Så ingenting. Dagen alltså. Får se fan på mig där inne. Så, vad gör egentligen den knappen här? Truls, nej! Den gör ingenting. Kör du sketchen? Nej, för det... Nej! Bara jag som ska trycka på den knappen. Okej. Okay. Ja? Jag går och lägger mig. Ja.